Ja, precis. Det är lugnt. Visarna så här, vad håller man för länge? Och så är med Daimen här nu. GB. På KBC. Nu kommer den. Ja, det är med det. Ja. Hehe. Och så kör du på här nu. Jag ska bara ha en hoke först. Kör nu försiktigt då. Det ser ut som en häxblandning. Ja, det här är blivit skrådd. Ja, här är det. Ja, du kan stoppa lite. Och på mitt arbetsbord. Hur ska man ha? Hur ser ni någonting? Till sleven fastna. Det ska vi göra. Det ser ni bra. Vi kör bara. Kör på. Blir det något? Nej, det får nog bäsa på mer. Jo, jämmars. Det var så kallt. Och du måste nog hä på mer då. Ja, hä på lite. Ja, vad är på? Det blir så mycket. Ja, men hej, jag ringer. Det är bara effektfullt. Oj. Nu då. Mm. Lite till, va? Mm. Ja, fasen. Oj. Ja, det fastnar ju i sidorna på den här. Ja, kör lite. Ja, här är bara full gas. Vänta. Jag åker ju nästan inte bara öga nu. Ja, okej. Okay. Ja, nu har vi nog glass. Ja, det var en pigelin. Nu vart det glass. Dajn. Dajnglass. Så nu tar ni för en fat och blir... Ja, nu tror jag sett något. Jävlar, vad fastnade i sidorna. Ja. Oj, där ser man. Mm. Ska vi ha den här eller? Ja, det är bara att hugga in. Det är bara cool. Att hugga in här. Ja, ta av med den då. Kan du hjälpa henne? Jag det fastnar, vet du. Ja. Mm-hmm. Vad är det för sorts glass? Fastna. Fasta glass. Så de blir otroligt god. Nu får jag hoppas på det. Hur många har fått nu? Ska vi se. Dime glass deluxe. Mm. Vem har inte fått? Jag glömde nu inte Katrin. Ni får ju ja, just det. Nu här. Hon är inte här. Nej. Hon ska komma. Hon ska inte ha Erik har ju sagt att hon ska. Hon har ju hon har bjudit hit sig själv. Ja, men jag sa det till Jens igår. Ja, det ser inte ut som bäst längre. Det var lite isglass. Ja, det är isglass. Ja, det vi ska. Inte genom i plast. Den klarar det, plasten. Ja, så är ju inte att slå på den för då spräcker den. Ser du vilka fina vart? Det blir som maränger. Fan kallar den, så där blir det inte. Ja, man himbar här på tandekonsumenter. Den här är ju helt kast. Här är vi glass. Nu håller ju den tiden inte förrän till min sommar med glassen. Gott på vad fan?
Glassen frös. Glassen frös. Ja, det är nog gott ändå. Det ser. Kan man äta det? Ja, klart man kan det. En ren naturprodukt. Jag tänker så här.